Välkommen till den här presentationen som handlar om vad som är viktigt i historia. Det historikerna brukar kalla för historisk signifikans. Jag nämner det begreppet så att du ska ha hört talas om det. Vi människor har begränsad kunskap och det är särskilt tydligt när vi kommer till historia. Det är ju så att det finns inte källor till allt i det förflutna. Vissa bitar saknas, sånt som vi aldrig kommer att få reda på. Samtidigt så är det så att de källor som faktiskt finns är enormt många. Det är ett så stort material så ingen enskild person kan någonsin få koll på allt det. Det betyder att den som arbetar med historia måste göra ett urval, plocka ut det han eller hon tycker är viktigt. Och då kommer frågan, hur gör man det? Hur avgör man vad som är viktigt? I den här presentationen så kommer jag ta upp några vanliga sätt som historiker brukar använda för att avgöra vad som är viktigt i historien. Det betyder inte att det är de enda sätten. Det kanske viktigaste urvalskriteriet som historiker använder sig av är det här. Man intresserar sig för sånt som leder till förändring. Historia handlar väldigt mycket om förändring i tid. Vad var det som gjorde att saker och ting förändrades så att vi faktiskt inte lever på stenåldersnivå idag? Det är alltså förändring och orsaker till förändring som väldigt mycket står i fokus i historieskrivning och historieforskning. Därför blir historia väldigt mycket sådana här som revolutioner, krig och väldigt ofta hamnar fokus just också på personer som kanske orsakar krig, som Napoleon här, eller personer som kom med viktiga upptäckter eller uppfinningar, här har vi Charles Darwin till exempel. Det här förklarar urvalet i de flesta historieböcker, varför de ser ut som de gör. Samtidigt som det här är jätteviktigt att titta på förändring och sånt som leder till förändring, så kan det ju vara bra också att tänka på att en del saker kanske inte förändrades. Och det kan också vara viktigt att titta på vad har varit kontinuerligt i historien. Ett andra urvalskriterium är att historiker intresserar sig för sånt som visar någonting. Alltså sånt som inte passar in i de här då förändringsfaktorerna. Och så. Exempel som inte stämmer med helheten. De som sticker ut och inte passar in. Det finns en poäng i att man vill visa undantag från regeln. Och visa att verkligheten ofta är mer komplicerad än de ganska allmänna förklaringar som historieböckerna kommer fram till. En aspekt av det här är också att man vill visa baksidan av framstegen. Historia kan ju lätt bli att man visar hur bra saker och ting har blivit och hur saker och ting har förbättrats och så. Men då, ja, det finns alltid minst två sidor av en sak. Och att då lyfta fram att de här framstegen som har lett till vårt samhälle idag, de kanske hade en del negativa konsekvenser. Ett bra exempel är liksom det svenska välfärdssamhället, folkhemmet, som byggdes upp under 1900-talet och överlag ledde till att de allra flesta i Sverige faktiskt fick en väldigt mycket bättre levnadsstandard och mycket större möjligheter. Samtidigt så innefattade det här folkhemstanken sådana här rasbiologiska, rashygieniska idéer på 1930-talet. Och en följd av det var steriliseringspolitik som ledde till att ganska många människor i Sverige blev steriliserade mer eller mindre mot sin vilja. Så ja, ingenting gott utan att det för något ont med sig och tvärtom liksom. Sånt kan också vara värdefullt att lyfta fram. Betydelse för nutiden är också någonting som påverkar vad folk anser är viktigt i historia. Det här är egentligen rätt självklart. Vi är intresserade av vår nutid. Och då vill vi veta vad var det som ledde till vår nutida värld.
Det finns en risk med det här, och det är att kan bli en lite skev historisk berättelse om man bara fokuserar på det som ledde till vår nutida värld. Historien framstår då väldigt lätt som en rät linje där allting som hände leder fram till den värld vi lever i nu. Och för att undvika det så kan man också intressera sig för sånt som visar alternativ. Så vägar som inte togs. Sånt som folk i det förflutna kanske hade kunnat göra men av olika skäl inte gjorde. Därigenom kan man se kanske vilka alternativa utvecklingsmöjligheter som fanns. Och därmed fundera på att vår värld kanske inte nödvändigtvis måste se ut så som den gör idag. Den kanske skulle kunna se annorlunda ut. Om den hade kunnat göra det, då kanske den också går att förändra. Den kanske inte måste se ut som den gör idag. Sen någonting som spelar roll är relevans. Och vad menar jag med det då? Jo, alltså historiker undersöker olika saker och då kommer det här in. Vad är det jag undersöker? Beroende på vad jag tittar på så kommer olika saker att lyftas fram. Det här är egentligen inget konstigt liksom. Ja, utifrån vilka frågor jag ställer och vad jag vill ta reda på så kommer vissa saker att bli viktigare än andra. Om jag till exempel intresserar mig för romarrikets politiska historia så kommer den här berömda historiska figurer som till exempel Julius Caesar att bli viktiga. Därför att Caesar gjorde saker som påverkade saker och ting i romarriket väldigt mycket. Han hade en viktig roll i romarrikets politiska historia. Men om jag istället skulle fokusera på romarnas könsroller, ja då blir kanske Caesar inte så himla viktig, utan snarare kanske jag tittar på hur romarna framställde och diskuterade och pratade om sin sexualitet. Ytterligare någonting som påverkar är personliga värderingar, och här kommer också begreppet historiesyn in. Men låt mig säga någonting först om det här med personliga värderingar. Vi människor har en massa värderingar och intressen som påverkar urvalet som vi gör. Beroende på vad jag tycker är intressant kommer olika saker att framstå som tydligare i historien. Den här noshörningen är ett bra exempel på det. Han kanske är en fantastisk expert på olika landskap, men han är väldigt, väldigt intresserad av horn. Och det gör liksom att han ser horn överallt när han målar de här landskapen. Då kan man kanske börja fundera, finns verkligen de här hornen överallt? Är de så viktiga som de verkar i de målningar som noshörningen gör? Eller är det kanske just att det är hans intresse för hornen som styr, att han målar in dem överallt? För det där är sånt som är bra att vara lite vaksam på, just att intressen och värderingar påverkar vad vi lyfter fram. Det här är förstås historiker väl medvetna om, och det är därför man har myntat det här begreppet historiesyn, vad som är viktigt i historia. Tanken med det är att den som jobbar med historia försöker klargöra sin egen historiesyn och tala om vad tycker jag är viktigt i historia. En del sådana här historiesyner har blivit väldigt omfattande, haft stort inflytande i historieskrivning och så. Jag ska inte gå in på dem närmare nu, utom två stycken som kan vara bra att känna till. Det är dels den idealistiska historiesynen och dels den materialistiska. Den idealistiska historiesynen går ut på att individer och deras handlingar och idéer är det som utvecklar historien. De som dök upp här i sådana här klassiska historiska personer, Napoleon, Hitler, Stalin. Man skulle naturligtvis kunna tänka sig andra personer om man vill ha en annan typ av historieskrivning. Men grundidén i den idealistiska historiesynen är just att det är individer som påverkar väldigt mycket. I alla fall. Det är det som är det viktiga, och därför ska vi studera de olika individerna som hade möjlighet att påverka och kunde påverka.
Den materialistiska historiesynen är lite annorlunda. Här gäller det att passa sig lite. Materialism i vardagsspråk. Tänker man ofta på det här att ja, man ska bli så rik som möjligt innan man dör. Det skulle man kunna kalla för någon slags värdematerialism. Och det är något lite annat än den historiska materialismen. Så försöker lägga den åt sidan. Den historiska materialismen handlar snarare om att lyfta fram att det finns andra historiska drivkrafter än enskilda individer. Snarare ekonomiska och sociala faktorer. Och att samhällssystemens utformning påverkar vilka är det som har makten, vilka är det som har de ekonomiska resurserna och därmed överhuvudtaget har möjlighet att spela rollen av att vara de här individerna som den idealistiska historiesynen fokuserar på. I den materialistiska historiesynen lyfter man inte så ofta fram enskilda individer utan ofta tittar man på människan inne i samhällsstrukturerna och betonar att människors handlingar ofta påverkas och begränsas av de samhällssystem som de lever i. Medan du arbetar med och studerar historia så är det här med historiesyn, vad du anser vara viktigt i historien, någonting som är ganska viktigt att fundera över. Och du kan ju ha det med dig medan du studerar, att fundera på, vilken är din historiesyn? Är du kanske mer åt det idealistiska hållet, eller mer åt det materialistiska hållet, eller lite både och, eller någonting helt annat?